Kom hit 97 från att ha jobbat i industrin, gjorde jag. Och tyckte att ja, men, jag skulle vilja forskarutbilda mig. Skulle jag vilja göra. Så att jag började då på Luleå Tekniska Universitet i Skellefteå. Och tänkte så här, vad ska jag göra? Jag är ju datavetare från början. Examinerad från Uppsala universitet. Tänkte, men vad ska man göra nu då? För det här, jag visste i alla fall att jag tyckte att forskning ville jag göra. Det var därför jag kom tillbaka till akademin från att vara i industrin. Och då, det som är lite kul med forskning. Därför att finns det medel så får du göra vad du vill. Om det finns ett behov. Så att det gäller ju att identifiera behovet. Så för mig när jag flyttade till Skellefteå. Som jag upplever då har varit en riktigt bra stad att etablera något nytt i. För på den tiden så fanns det elektronik och datateknik tror jag det hette. En tvåårig utbildning som sen blev en treårig. Och jag anställdes ju då för att utbilda i den samtidigt som jag doktorerade. Så att jag forskade och utbildade samtidigt. Och det första som hände när jag kom hit det är att industrin började intressera sig för ja, okej, ny datateknisk forskning, för det har vi faktiskt inte haft här förut. Utan vi hade ett program, två och tre, som sen blev treårigt program, men ingen forskning. Så att när jag anställdes så för det första så då kontaktade jag kommunen och frågade, jag är ny här, Christer Ålen heter jag, har tänkt börja doktorera, vet inte riktigt i vad. Men jag ska undersöka det. Jag vet ungefär i områden. Börja med att jag först fick ett stöd på 300 000 kronor från kommunen. Lorenz Andersson var det då. Så tyckte jag, men det, naturligtvis måste du få ta reda på vad du vill. Och så fanns det Ericsson Research heter de då. Nu heter, ja, Ericsson var det väl då. Men jag pratade, ja, men vi visste att ta forskningen. Så att det som hände var att Enator hette de på den tiden också. Slöt upp fullt och fast runt det. Men naturligtvis, här ska vi ha forskning. Och det har gjort att resan från att komma hit och bara fundera på vad ska jag göra? Jag vill göra något kul. Till att få en enorm stöttning från kommun och industri. Som hjälpte igång alltihop har gjort den här resan väldigt lyckad. Och det har liksom sen början där hösten 97. Faktiskt var det så här, första projektet kom igång hösten 98, så var det. Så hösten 98 drog det väl igång. Och då, sen har den resan fortsatt med kommun och med industri, alltså 22 år senare. Mer industri och ännu mer kommun. Och det som då hände var att när vi drog igång forskningen så först måste man ju doktorera naturligtvis för att bli en fast anställd på universitetet. Så doktoreringen skedde, jag blev fast anställd och när man blir det då så kan man börja bygga en forskargrupp. Och det har ju hela tiden egentligen möjliggjorts med tanke med kommun och industrin här runt omkring. Deltagande i projekt, extern finansiering och då skapar vi ett system som heter mobila system, det vill säga att internetmobilitet. För att på den tiden var det inte så vanligt att springa omkring med mobiltelefoner och vara uppkopplad kontinuerligt. Så det var det vi tittade på då. Började bygga en grupp med några doktorander i huvudsak. De doktoranderna disputerade, vi blev fler. Och sen så fick vi in några, så slog vi ihop vårat forskarämne mobila system med medieteknik upp i Luleå. Och så växte vi och växte och växte. Så att idag är vi en forskargrupp som vi sitter, en del sitter i Skellefteå och en del sitter i Luleå. Två tredjedelar sitter i Skellefteå och en tredjedel sitter upp i Luleå. Och idag har vi då, om vi skulle se till medarbetare, så har vi medarbetare från väldigt olika ställen i världen. Vi har medarbetare från, måste nästan ta fram fingrarna till hjälp, Indien, Bangladesh, Grekland, Brasilien och några fler. My name is Rahanul Islam. I'm from Bangladesh. I just finished my PhD on June 10th. I'm currently working as a postdoc. My research focused on 5G network and mostly focused in mobile edge computing part. And also I work with
smart cities. I am Aditya Kumar Pathak. I am belonging from India, and I am working here in IoT security and machine learning part for a smart city. Hello, my name is Morteza Alizadeh from Iran. I'm in the second year of a PhD program in the LTU, and I'm working with computer science, security area, blockchain system. My name is Saguna, and I work here as an assistant professor, university lecturer, and I teach Internet of Things and do research in that and applying machine learning with sensors or human activity recognition. A bit of cloud computing and some other areas in smart cities as well. Och från att vara, och det tycker jag är lite kul, från att vara en halvtidsforskare på LTU i Skellefteå till liksom all stöd och hjälp vi har fått till att vi är närmare 30 personer idag. Så det är en jätteintressant resa under de här åren. Så vi har i alla fall forskargruppsmässigt växt med mer än en person per år under de här åren. Och vi ser också det. Om vi tittar på en utbildning nu så just nu så håller jag själv i en kurs som heter tillämpad datasäkerhet. Och där har vi ju människor från hela världen som är med. Från Asien, från England eller Europa, olika länder som England till exempel och Tyskland med flera. Så faktiskt nu kopplar upp sig, då kan det inte vara fysiskt, men de kopplar upp sig då för att delta på våra föreläsningar från distans. Och vi är ju ett litet campus och jag tror att det här är då en möjliggörare för oss. Vi vill kombinera campusstudenterna med att vi också har studenter på distans. Och det funkar faktiskt bättre än man kan tro. Så vi har en klass nu på ungefär 60 plus studenter som vill lära sig mer om tillämpad datorsäkerhet. Som då är ett viktigt ämne för det vi pratade om nyligen, och cybersäkerhet. Så det är en intressant historia, och det som är kul då är att vi är så många olika åldrar, många olika nationaliteter, och det främjar ju som hela forskargruppen på något vis. Och vi får nya influenser internationellt och nationellt. Så att det är jättekul. Sen har vi också, och det tror jag är lite extra stolt över, att vi har sånt deltagande från industri och offentliga aktörer som kommun. Så tittar vi på doktorander vi har inne nu, så är i alla fall två doktorander där industrin är med, att både finansierar och handleder, och vi har en kommundoktorand. Som där kommuner också då finns med och handleder och hjälper till med försörjningen av de studenterna. Och det gör ju också att vi får en väldigt bra interaktion mellan akademi och omgivande samhälle. Det är lätt annars som akademiker att man vill lösa sin sak vid sitt skrivbord. Men en av våra målsättningar är att det vi gör är inte för görandets syfte, utan det är för att komma någon till godo, och det är det omgivande samhället. Man säger ju ofta att det som gör att vi liksom påverkar vår livskvalitet är oftast teknik. Sen har vi ju hälsovård och sjukvård som gör att vi mår bättre. Men det som påverkar vår livskvalitet är ofta teknik. Det vill säga en bekvämare bil, ett bekvämare hem. Sen kan det naturligtvis bli informationsstress och annat som också är uppe i media nu. Men i huvudsak så är det tekniken som har fått oss att utveckla vår livskvalitet över tid. Så det är väl min historia faktiskt, och så hoppas jag att vi kommer att fortsätta att utvecklas på det viset. Men det är ju en utmaning, och vi måste ju agera för det tillsammans. Och det är ju där jag tror den här, man kallar ofta trippelhelix, är så viktig. Det vill säga att akademi, industri och offentliga aktörer jobbar tillsammans. Att vi inte finns i våra silon, utan vi måste göra det ihop, och vi gör det för ett syfte tillsammans. Och det är för att utveckla samhället till något som vi hoppas är bra och